these folks voted illegally in this case, and there's going to be other grounds for other prosecutions in the future. They are disqualified from voting because they've been convicted of either murder or sexual assault, and they do not have the right to vote. They have been disenfranchised under Florida law. Majoriteten av dessa personer röstade i Palm Beach, Broward och Miami-Dade's län. Guvernören säger att olaglig röstning är ett brott av tredje graden i Florida och att dessa människor kommer att få betala ett pris för det. De kan få $5,000 i böter för det och upp till 5 års fängelse. DeSantis nämnde också att det fanns illegala invandrare som röstade. Utredningen pågår fortfarande och kan leda till fler anklagelser. Florida skapade en valmyndighet för brott och säkerhet i juli och de fall som offentliggjordes den 19 augusti är de första fall där myndigheten tagit det vidare till åtal.